Lycka till allihopa. Får se hur det går. Ja, lycka till själv. Ja, tack. Kan behövas. Så, välkomna till ett nytt avsnitt av Marcus bjuder in. Dagens gäst är tydligen uppväxt på burkravioli. Så jag har fått i uppgift att laga ravioli från grunden. Det vill säga egengjord pastadeg i tomatsås med lite basilika, vitlök. Och den som ska inta stolen, det är ingen mindre än Gry Forssell. Jag har nog ätit Marcus mat på någon av hans restauranger. Dock inte Tegelbacken, men på Vinterviken. Och så jag förväntar mig stordåd, mästerverk förstås. Det är Marcus. Jag är väldigt glad att du är här. Hedrad. Alex, din andra hälft och man som sitter där, som alltid är med, sa till mig innan vi började filma nu att du tackar aldrig ja till såna här saker. Nej, det gör jag faktiskt inte. Varför då? För att jag har inte tid. Jag har häst. Ja. Och sen så, jag vet inte riktigt. Jag pratar i radio 4 timmar om dagen, 5 dagar i veckan. Har gjort i 17 år nu. Ja. Så jag tycker jag pratar tillräckligt. Och kanske så. Och sen så här att jag har familj att vara med och häst att ta hand om. Och så jag känner att... Men det här tyckte jag var skitskoj. Jag tyckte det var roligt. Jag blir glad när du hörde det. Jag blir ännu gladare då att du är här, eftersom det liksom är ett unikt tillfälle. Och ni som tittar är väl också glada, får jag hoppas. Vad vill du dricka? Det finns vin, både rött och vitt. Det finns vatten, läsk. Men du, så vad brukar du rekommendera om man nu ska dricka någonting lite så här innan maten? Vad brukar du rekommendera? Lite svalt vitt vin kanske? Ja. Eller? Ja, det är det. Då fixar vi det. Skål, välkommen. Skål. Tackar, tackar. Ja, var det gott? Mamma Riesling. Ja. Mm-hmm. Henne tycker vi om. Ja, visst. Mm, gott. Okej. Riesling är torrt, gott. Du har bett mig att laga ravioli. Ja. Varför? Därför att jag hade ju häst tillsammans med min mamma från att jag var 11. Så jag har ätit mycket mat i stallet. Mycket matlådor och mycket liksom ta med. Och då är ju burkraviolin en god vän. Ja, den här Felix-ravioli med ja, tomatsås. Jag slutade ju äta kött redan 95. Det var i och för sig efter att jag flyttade hemifrån. Men jag åt mycket vegetariskt när jag var liten också i och för sig. Men den här raviolin i tomatsås. Ja, jag har också ätit lite burkravioli. Alltså jag är ju uppväxt, min mormor var ju hushållslärarinna. Så jag är uppväxt med bara hemlagad mat. Så drömmen för mig och min brorsa var ju att få äta någonting som var färdigt. Ja. Alltså, och jag kommer aldrig glömma att när jag flyttade hemifrån, då hjälpte morsan mig så jag flyttade in i min första etta i Uppsala. Och sen så hade vi liksom ställt ner grejerna lite grann och sa, men jag ska bara gå och handla lite grann. För det var ju första gången jag skulle gå och handla då lite grann som jag behövde. Och då köpte jag en burk med ravioli och så värmde jag den. Och så morsan bara, jag förstår, jag misstänkte att ni skulle köpa det. Men nu, jag har inte ätit det sedan dess. Så. Jag ska göra egen ravioli då. Ja, härligt. Vi kommer göra det hela vägen. Så jag kommer göra en pastadeg. Ska göra en fyllning med färskost, parmesanost, färsk basilika, mycket svartpeppar i. Och sen så ska jag göra en tomatsås då med vitlök, olivolja, vitt vin, tomater, basilika det också. Perfekt. Jag har också med mig en flaska vin som jag håller hemlig här. Tänkte du få, det är Alex Strumpa på den. Ja. Som är öppnad och så. Så får du smaka gärna och... Smaka mer igen. Men du tänker inte avslöja nu vad det är, eller? Nej, jag tänkte att du får prova först och så får du säga vad du tror. Ja, ja. Eller? Ja, det blir jättebra. Ja. Det blir kanon. Prova den blint lite. Vid tillfälle. När pastan har kommit. Ja, men precis. För att det här är ju en liten process egentligen att göra pastadegen. Jag har aldrig gjort en pastadeg. Har jag har aldrig sett den göras heller. Så att... Har du inte? Nej. Det är ju perfekt. Ja. Men det är superenkelt att göra. Så jag har mätt upp här innan då. Det är 2,5 deciliter av varje. Durumvete. Det finns ju mängder av olika recept. Det här är så som jag brukar göra. 2,5 deciliter durumvetemjöl. Går i. 2,5 deciliter vanligt vetemjöl. Varför säger kockar att saker och ting går i? Det går i här. Ja, men andra säger så här, jag lägger i det här. Men ni säger den går i, den ska gå i. Och jag vet, det är lite så här, men vi är liksom också arbetsskalade på våra sätt. Precis som du är på ditt sätt. Jag hör dig på radion i bilen på väg till jobbet. Jag hör också att du har massa grejer för. Nej, men jag lägger i det här. Då, nej, den får gärna gå i. Jag bara undrade var det kom. Jag lägger i det där. Ja, nej, men det blir lite så. Sen, jag har haft andra, och många påpekar också när jag säger att jag tar lite salt och så tar jag mycket. Vi drar ihop den här, för den måste vila lite grann. Ja, kör på. Äggen. Två hela ägg.
Rakt ner så här. När fick du äggskal i bunken senast? Det vet jag. Det har jag ingen aning om, för det ser man inte. Sen så brukar jag köra 2 extra äggulor. Och här behöver man inte vara så jättenoggrann att all äggvita är borta, eftersom det är ju en del äggvita i här. Det är inte maräng. Precis. Och det enda egentligen, äggvita är ju mest vatten egentligen. Så det här handlar ju om att hitta rätt konsistens på pastadegen. Och ägg har ju också olika storlek, så att man måste ju vara med här och se lite grann. Salt? Lite. Så. Ta lite. Man får välja. Ta lite till. Ska ta lite till. Våga. Olivolja, det räcker med en matsked. Sen kan man ta lite vatten. Inte mycket, men en matsked ungefär. Varför har du inte matskedsmått då, om du ska ha så mycket matskedar? Jag har matskedsmått, men nu brukar jag bara höfta, för att det är också det som är med pasta när man gör det. Jag har ju faktiskt ingen aning om hur det här kommer bete sig nu, eftersom de här 4 äggen hade lite olika storlekar. Så att eventuellt måste jag tillsätta liksom 2 matskedar mer mjöl eller någonting, bara så att jag får rätt konsistens. Och det beror också på att inte ha mat. Ja, lite så, men sen beror det också på vad man ska göra med pastan. Ja. Och nu ska jag göra fylld pasta. Ska jag göra bara typ tagliatelle eller någonting, då kan man göra en lite fastare degen. Men ska jag fylla den, så behöver jag ha degen som är något mer följsam, så att jag kan fylla utan att den går sönder. Spricker. Ja. Och sen är det bara locket på här. Nu kör vi. Kör. Just det, jag ska koppla i den också. Jag ska koppla i den. Vilket jävla antiklimax. Så. Nu kör vi. Nu kör vi. Nu lägger jag den här på bredd. Så att nu har jag ju inte gått ihop riktigt degen. Men då knådar jag ihop den lite för hand bara så här. Smakar som trolldeg nästan. Ja, precis. Gott eller? Ja, precis. Både och. Salt. Det är salt? För mycket salt? Det var du som sa att jag skulle ha mer. Jo, men man ska alltid ha lite extra, va? För sen så allt kommer ju... På vad har vi läst någonstans? Vi har pratat så mycket om att en såsen ska smaka så många procent mer än vad man vill att den ska sända den på tallriken. Därför att allt smet, det tas över av varandra. Så är det ju. Jag inte formulerade det där väl, men jag förstår vad jag ville säga. Nästan. Jag kan ju förtydliga för er som kollar att det Gry försöker säga är att man ska ju överkrydda sås. Tack. Därför att till exempel pasta, ris, potatis, det tar ju bort ganska mycket smak. Och det är samma egentligen med rödvinsås och där också. Kanske man lägger 1-2 matskedar på en tallrik. Och det ska sätta smak till liksom en stor köttbit eller vad det nu är. Liksom. Bara knåda ihop den här degen lite så. Hur ser det ut, tycker du? Jag tycker det ser bra ut. Det känns som att du har gjort det förut. Jag har gjort det förut. Det som är nu med pastadeg, nu trycker jag till den lite grann så här. Att den här bör vila i kylen. Mm-hmm. Helst en timme. För att? Därför att det som händer nu är att glutenet, nu har jag liksom knådat där, så glutenet, det liksom blir ju elastiskt och dras ut. Och då vill det gärna dra ihop sig lite grann. Om man ska fortsätta jobba med den här degen. Så den måste få vila nu och lugna ner sig. Så in i en plastpåse och in i kylen lite. Exakt. Kolla, du hade den. Ja. Alltså, ja, det är som att sitta med en tv-kock. Visst är det? Ja, men det hade ju kunnat vara så att du sa, ja, men då lägger vi det i en bunke med lock. Eller liksom vad som helst. In i kylen. Och där inne i kylen så finns det en deg som jag har förberett. Nej. Ja. Fy fan. Du är tv-kock. Så det här är ju tv-kock på riktigt. Att jag har förberett en deg då som jag har. Fan, det var ju som... Det var ju fantastiskt att vara med om. Ja, visst var det? Ja. Nu har du med om den här grejen på riktigt. Den får ligga där så länge. Ja, och nu vill vi att den ska bli rumstempererad. Lite rumstempererad, för att det gäller ju som alltid då att göra saker i rätt ordning här. Så att jag tänkte dra igång tomatsåsen nu. Ja. Hur känns det? Det känns fantastiskt. Är det okej? Vi skålar en till. Eller? Verkligen. Ja, det blir torr i munnen känns. Vet du hur torr i munnen? Du pratar i radio hela. Dricker ni vin då också? Hela tiden. Helt sjukt. Kanske därför ni är så glada liksom. Verkligen. Nej, men jag funderar på det. Jag har ju varit gäst där också. Ni verkar ju lite... Onyktra. Ja. Nej. Eller? Nej, det är vi absolut inte. Nej, okej. Jag tycker bara att det är kul. Men vilken tid börjar du på morgonen? 6.
Och äter du innan du åker till jobbet? Nej, jag kliver upp. Jag minimerar. Jag gör så lite som möjligt hemma. Ja. Jag kliver bara upp, släpper ut hunden i trädgården på sin höjd. Har jag begåvats med morgontrött hund så det är bra, så han vill inte ut. Och bara gör mig i ordning, drar på lite mascara och sticker och hoppar i taxin. Och när äter du sen då? Då när jag kommer till jobbet så äter jag 2 kokta ägg. Och sen så äter jag en skiva grovt bröd med ost. För vi får mackor till studion. Okej. Okay. Så jag har en grovis. Det finns några frallor och det finns några grovisar. Ja, jag brukar norpa en grovis. Ja. Så det är väl det som jag äter, så dricker jag jättemycket kaffe. Och sen? Och sen är jag klar, vi sänder till 10 och så spelar vi in våran podd och pratar om nästa dag. Så jag är väl hemma 11:30 kanske och då är jag hungrig. Idag åt jag lunch vid 11:00 och det är smörrebröd i trädgården. Då drar vi igång tomatsåsen då. 4 vitlöksklyftor. Jag älskar vitlök. Ja. Då tar vi lite olivolja då. Pannan. Tomatsås gör du väl hemma, eller? Ja. Hur brukar du göra då? Ja, jag brukar nog ta skalade tomater i burk. Ja. Så fräser jag fräser på vitlök och lök, tror jag. Och sen så in med tomaterna, burktomat som är skalad i burk. Mm. Och sen så lite kryddor, salt och peppar och andra kryddor kanske som finns. Det gör vi ju typ samma. Och sen så får du puttra länge gärna. Du kokar gärna länge? Ja. Är det fel? Nej, det finns inga rätt och fel. Det säger ni bara. Det viktiga tycker jag är när man gör tomatsås, det är att man inte får någon färg på vitlöken. Nej. Utan försöka hålla den så ljus som möjligt. Därför att får man färg på den så kan bäskan komma fram och det blir en annan smak. Så jag vet ändå, liksom, jag tycker det är gott när man ändå känner vitlöken tydligt. Gud ja. Så nu har jag tomater hela på burk. Och jag brukar bara klippa sönder dem i burken så här. Innan jag är i tomaterna så tänkte jag köra i lite vitt vin. Ja. Lite. 2 deciliter. Ja, det är lite. Herregud. Bra. Jag menar. 2 deciliter hit och 2 deciliter dit. Ja, precis. Sen blir det en slang kan dit. Och här är det viktigt att koka upp vinet ordentligt och sen sakta reducera ner det så att vi får bort syran, för det finns ju syra i tomaterna också, så vi vill liksom ändå få fram djupet i såsen här. Så vi låter det bara sjuda nu, koka ner lite grann och sen har vi tomaterna, lite färsk basilika, peppar och sen får det stå bara bubbla lite grann medan vi gör fyllningen. Nu har jag i tomaterna här. Det här är ju 2 burkar hela tomater, men det kommer räcka med en eftersom vi bara är 2. Det kommer bli lagom, så att jag kör bara så. Salt. Lite. Lite. Till. Svartpeppar. Och bara lite basilika i, som får koka med. Jag brukar inte hacka den, jag brukar bara lägga i den. Så varför? Bara för att den ska bara ge smak. Sen kan man lyfta ur den, man kan äta den också, men om jag ska ha färska örter i sen, då kan man ju vända i det på slutet om man vill. Men det här ska bara koka med, för jag brukar bara koka tomatsås typ 20 minuter. Och då är det lagom tid för att basilikan bara koka med, ge smak, så man får den här blommigheten i den. Vad är snabbmat för dig, eller lättlagat för dig? Vad är tidsgränsen då? Nej, men för mig är det bra. Jag kan göra en snabb pasta. Då kan jag göra på typ så lång tid som det tar att koka pastan. 8 minuter. Och på den tiden hinner jag ju värma upp olivolja, vitlök, chili, en droppe vitt vin, hacka persilja och så bara blanda ihop det där och äta. Snabbmat kan också vara egentligen att man bara tar upp mobilen och beställer hem mat. Så det är klart också. Nu sänker jag sig för att sjuda försiktigt. Inte lock. Nej, därför att jag vill ju få bort vätskan och koncentrera smakerna. Har man lock på, då bevarar man all vätska i. Det kan man göra, men det här ska ju bara koka 20 minuter. Så du kokar utan lock så att det liksom går ihop. Så att när jag sen lägger i raviolisarna här så kommer det förhoppningsvis. Du kommer koka dem i det där? Nej, jag kommer koka dem i saltat vatten. Ja. Och sen när de är precis klara så bara vänder jag dem i såsen. Ja. Och sen upp på tallrik extra parmesan. Och varför kokar du inte dem i såsen? Jag ser inte där, att du börjar. Nej, men det som händer är att om jag gör raviolen och kokar dem direkt här. De kommer ju släppa stärkelse eftersom det är mjöl i degen.
Och då kommer det att reda den här såsen. Och då kommer den bli lite för tjock. Jag fattar. Så att därför så kokar man dem med riktigt. Du kokar prick klar och sen vänder upp. Precis. Ja. Då ska vi göra fyllningen här. Vill du ha lite parmesan eller? Gillar du? Tack, jag ska parmesan. Det är bara finriven. Då gör vi fyllningen och den är superenkel. Ett paket mascarponeost. Ja. Memorerar du nu eller? Ja. Parmesanosten. Det här är ju som en kruka basilika i. Ja. Lägger vi i så. Och man känner doften från det. Det är gott. Mm. Salt. Lite grann. Lite grann. Peppar. Mycket. Är du redo? Nu är jag sladden i. Ja, sladden är i nu, så nu blir det liksom. Nu sitter det på första. Här kan man ju vilka örter man vill egentligen. Man kan blanda i liksom vitlök, sardeller, whatever liksom. Det är ett superenkelt sätt att bara få till en god krämig fyllning. För det är ju ingen grädde eller någonting i det där. Mm. Nu gäller det att förbereda, för vi ska ju ha allting preppat då. Så att när vi väl gör raviolin så måste det gå så smidigt som möjligt. Så jag brukar göra så här. Fan, jag har inte tänkt på att man kan vika struten så där. Vad trött jag blir. Ja, men det är ju ett bra tips. Ja, verkligen. Liksom ska du fylla så här, det blir kladdigt, det blir bara jobbigt. Så att du, man viker ner den över handen så här. Där. Stadigt grepp. Och fyller man för mycket, då blir det jobbigt att jobba med dem. För ofta så kanske man gör saker med en, han fyller med en, skär av med den, vad man gör. Så det måste ju också vara, då kan man ju liksom känna av själv. Men det här kommer vara lagom för mig för att kunna fylla med en hand. Eller ja, arbeta med fyllningen sen då, så att säga. Sen är det bara att lägga i och då är det enkelt att bara... Varför kan inte bli sånt? Ja, men du kan ju det, efter det här kan du det. Exakt. Nästa pepparkakshusbygge kommer gå så mycket bättre. Så. Här gäller det bara så att man får bort luften i påsen. Det blir så tajt som möjligt. Ja. Vet du vad jag brukar sätta här? En brödklämma. Ja, kan man göra. En sån där brödpåseklämma. Ja. Men nu har inte jag en sån. Nej, och då brukar jag sätta. Jag försöker bara bidra med tips här. Ja, men prata med dem då. Så. Vad brukar du ha det? Jag brukar sätta en brödklämma, en brödpåseklämma. Ja, du vet alla det. Jag tyckte det var smart. Så. Det här är ju en hemmapastamaskin, men den funkar otroligt bra. Deg här. Jag brukar alltid ha lite mjöl, såklart. Så att man kan tillsätta, för att den kommer ju bli lite... De är lite kladdiga av friktion. Ja, exakt. Och då vill man liksom pudra på lite mjöl. Och man kan också så att den inte sätter sig i bänken då. Det här är ju perfekt att ha en marmorskiva sen. Kan man bara skära av en liten bit. Och det handlar om egentligen är att pastan ska ju igenom här. Mm. Så att de här två liksom rör, om man säger då. Ser ju till att valsarna. Det blir... Ja, men precis, de frågan blir är, om du ska göra spagetti då säger vi? Ja, men då sätter man på en annan del. Ja, spagetti strimlaren. Ja, exakt. Och det gör man ju när man har fått den så tunn som man vill ha den. Och först kavlar man den några gånger eller? Först kavlar man den så att den är rätt konsistens. Och jag brukar göra det här... För nu, den här degen har ju vilat en timme i kylen. Mm. Men så att man får en jämn. Och sen kan man göra så att jag brukar liksom skära bort lite grann så att man får så jämn som möjligt när man sen ska stansa ut raviolisarna då. För den här degen, den använder man ju bara till nästa vända liksom. Så att det blir ju inget svinn. Och sen har man den här då där man justerar då tjockleken. Så nu är det lite plattare ändå. Nu blir den lite plattare. Lite tunnare. Tunnare. Sen går man ner. Sen får man jobba sig ner då tills den blir så tunn som man vill ha den. Det är inte så svårt va? Nej, jag känner mig trygg. Det man kan göra om man ändå har den här framme hemma.
är att man gör det. Sen så fryser man in ravioler så här. Okokta, råa alltså. Kolla vad jag har med grejen. Nu är den lagom tunn. Hur vet man det? Nej, det väljer man ju själv. Jag tycker, du kan ju känna så här. Alltså jag tycker den är supertunn. Ja, men jag tycker ju någonstans när man äter ravioli, den här på burk som vi pratade om innan, då var det ganska tjock pasta. Jag tycker att det ska vara ganska tunn pasta så att det blir fyllningen egentligen som smakar. För det här smakar ju inte jättemycket egentligen. Så att lagom med pasta så att det liksom täcker fyllningen, lite att tugga på. Men det är ju såsen och fyllningen som ändå ska ge smaken här. Jag kapar degen där. Den här lägger jag här borta så länge. Och sen hade jag en blöt handduk under skärbrädan. Det var egentligen bara för att den inte ska glida så att den ligger still. Just det, det är ju alla proffsen har förstått. En blöt handduk eller en trasa under. Men den här är ju ren. Men då lägger jag den över pastan här nu. För då torkar inte pastan ut. Ah. Då håller den sig fuktig. Smart. Tomatsåsen, jag måste bara kolla det. Den har kokat ihop ganska bra nu. Jag tycker att den är tillräckligt reducerad. Ja. Ganska krallig. Vi ska smaka av den sen. Gott. Så jag ställer den åt sidan lite grann nu bara. Eller liksom så att den inte kokar mer. Och så ska vi börja göra ravioli sen. Så klickar vi ut så här. Du klickar innan du stansar? Ja. Du kommer förstå varför sen. Det här är ju liksom ett ganska snabbt sätt att göra ravioli på. Man vill ändå ha några stycken. Sen brukar jag ta lite vatten bara. Man kan ju ta en pensel eller någonting, men nu hade jag inte det. Så då kan man bara ta lite vatten. För det här ska ju då... Vi ska ju lägga pasta ovanpå det här. Och då behöver du ha någonting som klistrar. Lite lim. Ja, exakt. Och då räcker det med vatten. Man kan ta ägggula, brukar vissa göra, som är lite extra noja sådär. Men lite vatten funkar. Sen lägger man bara den här pastan då. Så får man försiktigt bara trycka med andra handen så att man... Så att den går ner mellan varje. Så att den går ner mellan varje. För lägger du den platt på, då ska du trycka sen. Exakt. Och jag kommer ju trycka till den här mer sen. Men bara så att det finns tillräckligt med deg att lägga runt om. Så. Det kan vi skära bort. Så nu kan man ju försiktigt då trycka till lite extra runt varje så här. Vad tror du? Jag tror att det här kommer bli toppen. sen kan man ta liksom baksidan så här bara så att man trycker till en gång så att man garanterat då har limmat kanterna så här så att det inte kommer in. För grejen är att om det inte är tätt här nu då kommer det komma in vatten. Just det. När man kokar dem och det blir ju inget bra. Och då kommer det bli äckligt och att de öppnar sig kanske. Exakt, och då rinner fyllningen ut så att stansring. Ja. Bara stansa ut dem så här. Så, då har vi stansat ut dem här. Och då kan man ju bara dra bort. Nej. Sätt dem fast lite grann. Men det gör ingenting. Ja. Vad fina de är. Tack. Så, den här degen har man ju till nästa gång. Vi behöver inte göra mer än så här, men det kommer ju bli bra. Okej, då är det dags att färdigställa det här då. Jag brukar ta en palett bara med lite mjöl på så att man kan få loss dem lätt. Så nu måste vi kolla såsen. Palett? Precis, som en tunn stekspade kan man väl säga. Ser du nu? Salt. Mer salt. Peppar. Pastavatten. Platta på. Full power. Rikligt med salt i då. Åh, jävlar vad mycket salt. Ja, men det måste vara mycket salt i för att ge smak till pastan. Hur länge kan man ha det liggandes?
De här kan du ha i kylen i 2 dagar. Mm-hmm. Det som kan hända är att om du har dem för länge så kan ju, vad heter det, själva degen i sig börja mörkna. Okay. Inte att det torkar och spricker utan... Nej, men de blir, nej, det enda som är att de, om de torkar, det är att du behöver koka dem lite längre. Nu kommer de här behöva koka 2 minuter. Mm. Har du gjort pastan dagen innan så kanske du behöver koka dem 4 minuter. Berätta om flaskan. Nu är jag sugen. Mm. Vi tar det innan vi kokar. Ja, men verkligen. Det är ett rött vin. Mm. Då, det kommer du se på färgen. Och den är väl dekanterad och tillbaka här, hemma vid. Mm. Den ska bli smarrig. Vilken färg! Mm. Skål! Skål! Doftar gott. Va? Ja, verkligen. Ja. Oj, oj, oj. Mm. Mm. Gott. Det är gott. Du har druckit det här förut då? Mm. Inte där. Mycket, ja. Nej, men okay. Precis. Det är inte så mycket, för de gör inte så många flaskor. Men vi åkte till Piemonte för några år sedan, vi var ett gäng som åkte dit. Ja. Och var hälsade på en vingård som heter Spinetta. Ja. Så vi har köpt 3 flaskor tror jag. 3 flaskor? Aha. 4? Ja, några. 2, jag vet inte. Vi köpte några med oss därifrån. Vad har du någon gissning på ett ungefär? Spontant när jag bara såg färgen här så kände jag, vet jag inte om jag är rätt eller fel. Det här kanske är lite äldre, det här vinet. Ja, jag vet faktiskt inte vilket år det är på den. Det står under strumpan där. Det kan kanske vi kolla på. Ja, det får vi kolla. Nu ska strumpan av oss. Ja, men så här ser den ut. Aha. Cochito, den är från 2010, så den har varit lite. Då var den ju lite äldre. Det är lite 11 äldre, år. Verkligen. Ja, precis. Verkligen. Ja. Visst är den härlig? Väldigt god. Ska vi koka pasta? Det tycker jag. I med pastan här. Så. Två minuter. Fin. Vilken vill du ha? Den där. Tack. Nu gäller det att liksom vara förberedd här då. Pastan kokar. Börjar bli klar. Jag har parmesanost där. Hur vet du när du känner, vad känner du efter nu? Nöpen? Det jag känner efter nu är ju bara att degen ska bli tillagad så att den blir lite mjuk helt enkelt. Det är det enda jag kollar efter. Men nu är den klar och då lägger jag den i såsen så här. Så. Sen kommer jag ta lite extra basilika. Du lyfte ut basilikakvistarna från tidigare eller? De är nej, kvar. Nu fick de ligga kvar. Det spelar ingen roll för nej, det var så lite. Men nu lägger jag lite mer färsk basilika. Och sen bara försiktigt då vänder runt det här så att pastan blir liksom, vad ska jag säga, på köksspråk säger man att det blir liksom glaserat av, men att egentligen att det hamnar sås runt om så att allting smakar. Därför jag tycker en sån här rätt, det är ju liksom pastan som det är fokus på. Tomatsåsen ska hjälpa till att framhäva liksom smaken i. Och sen kan man ju riva parmesan över lite här, extra på tallriken såklart. Är det för lite protein i det för att vara en schysst middag eller lagom? Om man känner att man måste ha protein, då får man väl äta liksom en liten god bönsallad till eller någonting. Som är. Så det här är ju, jag menar som det är, du vet ju det är i Italien, du har ju varit där. Det är ju, pasta är ju egentligen en mellanrätt som man äter. Precis, vi äter ju det som en vi hel. Vi äter ju som en hel middag, men det är ju inte riktigt meningen. Nu lägger jag upp här till dig lite grann. Trevligt. Jag vet inte hur många jag vill ha, men du får sådär typ. Tack. Lägg upp till mig. Och det här är ju det som jag gillar, liksom, att man lägger den här sista garneringen, pricken över hit. Lite god olivolja på. Ska vi då svartpeppar. Ja, bra. Så. Kolla vad fint. Det här hoppas jag att du ska bli nöjd med helt enkelt. Och att det skiljer sig från det som du har vuxit upp med i stallet. Det tror jag är helt bestämt.
Varsågod. Tack snälla. Jag hoppas att det ska smaka. Varsågod. Ska jag börja? Ja, jag äter samtidigt. Mm. Har du lite salt? Nej, jag skojar. Det var jättegott. Var det? Jätte. Mm. Det här var ju en höjdare alltså. Jag vet att de passar jättebra tillsammans. Vi gör det. Mm. Vi tar lite mer av det här. Det är för trevligt. Ja, så gott. Vad gör du nästa vecka? Förhoppningsvis så lagar jag mat till dig igen med mer vin som Alex har valt ut. Jag kommer. Tack till er som har tittat. Jag och Gry kommer fortsätta äta upp där. Alex kommer säkert bara kasta sig in också och hugga in på det som finns kvar. Och de andra i teamet där. Micke får fortsätta dricka bärs. Vi ses om en vecka. Tack. Vi ses om en vecka. Ja, du sitter kvar. Ja, precis. Vi fortsätter äta. Vi ses. Hej.